allihopa och god fortsättning på det nya året. Jag tror inte man riktigt har typ några dagar för mig att komma in så här 2020. Det är ett nytt årtionde. Alltså om man ska summera 2019 så har det hänt väldigt mycket. Vi fick 2 barn. Vi gifte oss 2 gånger. Vi började jobba heltid med YouTube som kändes... Alltså hade någon sagt så här till mig att men när du blir stor så kommer du jobba med YouTube. Alltså jag hade så här, va? Vad är det? Men jag är otroligt glad att att jag jobbar med det jag gör. För det är så kul att kunna influensera alla er. Och att ni tycker det är så pass kul att följa vårt halvknasiga liv. Men det är nytt år, nya möjligheter. Många pratar om nyårslöften. Jag brukar kalla det lite mer nyårsmål eller kanske nytt år, nya möjligheter. Det låter lite klyschigt, jag håller med. Men det är nytt år och jag har suttit och kollat lite vad som trendar i år. Och en sak som trendar väldigt mycket är att man ska åka på roadtrips med elbilar till exempel. Man pratar fortfarande väldigt mycket. Jag tycker man avslutar 2019 med att tänka mycket mer miljösmart. Men jag skulle vilja addera en sak i det här som kan hända 2020. Det är att ta kontroll över sin privatekonomi. Och den delen som kommer nu i den här vloggen är ett samarbete med Lendo. Och Lendo är ju, ni har säkert hört reklamen, vet Lendo, samla bankernas räntor. Nej, men det är en tjänst för er som kanske har många olika krediter. Eller kanske går i renoveringstankar eller något annat som innebär att man behöver ta ett lån. För Lendo är en tjänst som på 2 minuter får man reda på vad för sorts räntor man kan få. Och det som jag inte visste, som Lendo är väldigt bra, det är att när du ansöker om ett lån hos någon bank, alltså enskild bank, så tas det en kreditupplysning på dig, eller på er. Och på Lendo så samlar man, det jag ska förklara också är att när man gör en kreditupplysning så kan man också få en sämre kreditvärdighet. Så att, säg att du tar på en bank så får du en UC där och så tar du på nästa och nästa för att leta upp en bra ränta. På Lendo gör de jobbet åt dig. Så att du går in och skriver i dina uppgifter, supersmidigt, tar typ 1 sekund. Och så låter Lendo ta reda på vad du har, vart du kan hitta bäst räntor. Och det görs enbart en UC. Men som ni ser, nu är jag inne på lendo.se's hemsida. Och så här går det till i 3 steg. Fyll i din ansökan. Lendo samlar erbjudandet. Och jämför och välj det erbjudande som passar dig bäst. Det här tar typ 2 minuter. Beroende på uppkopplingen. Nej men det går jättefort. Och det är som sagt väldigt smidigt och helt gratis. Och en UC. Säg till exempel att man kanske... Alltså jag har en vision att vi ska bygga ut... Nu går jag ut och det är lite kallt. Jag har en vision att vi ska bygga ut vårat hus. Som ni ser här så är det väldigt, väldigt rakt. Jag skulle vilja göra, en utbyggnad så här. För det krävs det att vi behöver ta om vi skulle vilja bygga ut, då kommer vi behöva ta ett lån. Och vad gör man då? Jo, man går in på Lendo och kollar upp vart vi kan få bäst räntor. Nej men precis, jag vill inte att vi i den här videon så här, gå och ta massa lån. Använda 2020 till ett år där man tar kontroll över sin privatekonomi. Säg exempelvis att man kanske har många dyra krediter. För varje kredit man har på olika ställen så får man ju ränta. Och om man kan samla alla dem istället till ett lån så är det så mycket smartare. För att räntor på varje ställe blir ju väldigt, väldigt mycket i det stora hela. Men det som jag också skulle vilja pusha lite för är ju att jag och min man, vi är ju egna företagare. Och på Lendo kan man också kolla upp företagslån. Säg att du ska göra en stor investering i företaget. För våran del kanske det skulle vara att köpa ny kamerautrustning eller någonting som har med vårt jobb att göra. Och då är det ju perfekt att kolla upp vart vi kan få bäst räntor. Som sagt, fråga om ni är lite osäkra. Det är inte så att bara för att man går in på Lendo och kollar upp det här så liksom är man låst på något sätt. Utan det är mer en riktlinje. Och jag menar, när man ska köpa saker idag, oavsett vad den är, så kollar man ju upp vart man kan få bäst pris. Alltså ska du köpa en ny telefon så kollar du kanske upp vart man kan hitta bäst erbjudanden. Och varför inte göra det med någonting som faktiskt är ganska dyrt. För att jag tror
att det är fler än vi som har lite dålig koll. Jag kan bara tala för mig själv i det här läget, men jag hade som sagt inte jättebra koll på att Lendo var en sån tjänst och att det här med UC ändå påverkar sin kreditvärdighet. Man vill ha en bra kreditvärdighet helt enkelt om man går i lånetankar. Sen är det så att om du väljer att samla era lån under januari ut så bjuder Lendo på uppläggningsavgiften som banker eller långivare tar på ett värde upp till 995 kronor. Alltså en uppläggningsavgift är alltså en avgift som bankerna eller långivarna tar ut om man väljer att ta ett lån hos dem. Men det bjuder alltså Lendo på under januari månad ut upp till ett värde av 995 kronor. Och att samla sina lån eller olika krediter eller lån till ett och samma kan alltså hjälpa er att sänka er räntekostnad, vilket är otroligt bra. Nu ska vi till stallet och rida hylleskåpsträna och det är full fart. Nu låter vi 2020 bli ett år där vi mår bra och har kul. Nu är vi i stallet och Dollan ska hoppträna. Det är ganska smart för att vi har ett ridhus ganska nära här. Och då kan vi ta på henne sadeln och allting och åka med det på. För det är bara 2 minuters bilväg. Men just nu när det är den här tiden på året så är det ganska skönt att rida så på. Ja. Så det ska vi göra nu. Prata med henne, lyfta den lite bakåt. Och rid lätt så långsamt det bara går. Ja. Nu får du vrida på huvudet när du är höjd med flankerna då så att du verkligen svänger. Bra, och så lugnt. Bra Heidi. Bra, nu landar ni rätt långt också. Det blir lättare bara. Lugnt när du bara kan. Och så upp med hakan hela tiden. Snyggt! Tänk att du ska göra en boll tillbaka. Vrid på huvudet. Kolla. Bra. Och så lugnt. Sänk farten. Bra. Okej, snyggt. Tänk axlarna bak hela tiden och upp med hakan. Alltså det blir så mörkt så fort, Mandy! Ja, det blir så mörkt så fort! Nu är vi hemma och alldeles strax så kommer min syster på besök. För då ska vi äta lite dagen efter nyårsmat. Och bara mysa. Mandy! Oj, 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 oj! Vi är bara ofokus hela tiden nu för det är så himla mörkt. Den hittar bara fokus på alla ljus. Så mumsigt. Kolla vilka fina blommor jag fick. Nu går jag upp lite pasta och så tomatsås. Och vi får leva på tomater. God kväll. Alltså det här med att vlogga eller vara en youtuber och jobba med YouTube.
eller foto överhuvudtaget. Den här tiden på året är ju inte enkel alltså. Det är så mörkt. Vad är det? Men nu vill jag tacka så mycket för att ni har kollat på den här videon. Glöm nu inte det jag sa i början av videon. Det här samarbetet som vi hade med lendo.se. Där man kan ta kontroll över... En ny låt, ja. Där ni kan ta kontroll över er privatekonomi. Och går ni i lånetankar, så kolla upp Lendo först. Så får ni bara en UC, inte flera. En följare. Kanske en mamma. Men nu säger vi puss och godnatt för i natt. Nu är det nattling. Love you!